Ja, då ska jag berätta för er. Hur var morgon idag? Hur blir den 21 december? Jo, den har varit jobbig. Har det varit. Varför jag var jättepanikslagen i morse? För att jag skulle bli förkyld. För att jag hade konstant snora som bara ville ut konstant. Och jag var inte så rädd jag att bli förkyld. Och jag är lite småstura hela dagen och det går inte över. Och just sista timmen har jag i alla fall varit jätteskyld. Och det är så att, ja, jag hoppas att det läker och det går över. Hur var morgonen idag? Jo, jättejobbig. Jag har varit så jag har fått prata lite med andra och berätta hur jobbigt det är och det. Och så en jobbig morgon med den här paniken med att bli förkyld och det, eller bli sjuk. Är jättejobbigt. Och hur står jag inväntar jag på att bli sjuk? Den här dagen går väldigt segt. Det är bara för att jag är orolig. Att jag ska vakna upp imorgon och bli sjuk. Jag hoppas inte det, för att blir jag sjuk så blir allt jättestressigt då. Så att ja, den här morgonen har varit jättedåligt, ska jag säga. Ja, men förlåt för en kort video. Det är bara för att jag är orolig. Jag vet inte hur jag låter. Hur bra jag låter. Här har det varit bra. Det är lite där det har varit jobbigt. Så ja. Ja, jag hoppas jag låter bra. För jag spelade in för ett tag sedan. Hur jag lät så lät det bra i alla fall. Ja, då tackar jag för en lite snabba videos. Oj, då tackar jag för en snabba videos, säger jag. Gilla, kommentera och prenumerera. Sätt på din klocka och dela. Och så missar ni nästa video. Ha det så bra. Hej då.